Men liksom tar till slut handskades allt hänsynslösa med sin galenskap. Handskades jag all hänsynslösa med min galenskap och med min lungsjukdom. Genom att vi så att säga handskades allt hänsynslösa med våra sjukdomar. Handskades allt hänsynslösa med den värld som omgav oss. Och till följder av handskades vår värld. Naturligtvis i sin tur allt hänsynslösa med oss. Och vi hamnade med allt kortare intervaller på de anstalter som passade oss. Alltså par på sinnessjukhuset och jag på lungsjukhuset. Och medan vi annars aldrig hade hamnat på de för oss passade anstalterna långt borta från varandra, hamnade vi 1967 med oss båda samtidigt på Vilhelmineberg och fördjupade på Vilhelmineberg vår vänskap. Hade vi 1967 inte hamnat på Vilhelmineberg skulle det naturligtvis inte ha blivit en sån vänskapsfördjupning. Efter många år av ofrivillig vänskapsabstinens hade ju åter en verklig vän som förstår det, även om det är ganska komplicerat. Det är alltså ingalunda enkla hjärnans galnaste eskapader. Och vågade inlåta sig på min hjärnans galnaste eskapader, vilket alla andra i min omgivning aldrig hade varit i stånd till, eftersom de heller inte hade velat det. Och som jag bara nuddade lite tema, som man säger. Utvecklades det exakt i den riktning som det skulle i våra hjärnor. Och inte bara när det gäller musiken, hans och min högsta och främsta specialitet, utan även i alla andra frågor. Jag har aldrig känt en människa med en skarpare iakttagelseförmåga, ingen med en större tankeförmåga. Paul kastade ut denna sin tankeförmåga genom fönstret precis lika oavbrutet som sin förmögenhet. Men medan hans penningförmögenhet mycket snart var slutgiltigt utkastad genom fönstret och uttömd, var hans själs förmögenhet faktiskt outtömligt. Han kastade oavbrutet ut den genom fönstret och den förmerade samtidigt oavbrutet. Ju mer han kastade ut ur sin hjärnas själsförmögenhet, desto mer förstorades den. Det är ju kännetecknet för sådana människor som till en början betecknas som förryckta och till slut som vansinniga. Att de allt mer oavbrutet kastar ur sin själsförmögenhet ur sin hjärna. Och deras själsförmögenhet förmeras samtidigt.